SVT hedrar Marie Fredriksson på 65-årsdagen, sänder minneskonsert på bästa sändningstid. Marie Fredriksson skulle ha fyllt 65 år på tisdagen. Nu hedras hon på bästa sändningstid i SVT med en efterlängtad minneskonsert. Jag hoppas att det blir uppskattat, skriver SVT:s programchef Kristina Hill i ett mejl till Nöjeslivet. Marie Fredrikssons bortgång har skakat om ett helt land. Nyheten om den folkkära artistens frånfälle nådde svenska folket i slutet av 2019. Hallänningen blev en av våra största stjärnor när hon tillsammans med kollegan Per Gessle fick ett stort internationellt genombrott i gruppen Roxette på 1980-talet. Men också med den egna solokarriären firade Fredriksson stora framgångar. Låtar som Ännu doftar kärlek och Tro är riktiga klassiker, och med Roxette hördes hennes riviga stämma i hits som It Must Have Been Love, Listen to Your Heart och The Look. Per Gessles ord efter Marie Fredrikssons död. Fredriksson gick bort den 9 december 2019. Hon blev 61 år. I ett uttalande till nyhetsbyrån TT skrev mångårige kollegan Per Gessle då: tiden går så fort, så fort. Det känns som alldeles nyss när Marie och jag satt i min lilla lägenhet i Halmstad och delade drömmar. Och vilken fantastisk dröm vi fick dela. Tack Marie, tack för allt. Du var en helt unik musikant, en sångerska på en nivå vi knappast kommer att få uppleva igen. Du målade mina svartvita sånger med de vackraste färger. Du var en helt underbar vän i över 40 år. Jag är stolt, hedrad och lycklig över att få dela så mycket av din tid, din talang, din värme, generositet och humor. All min kärlek till dig och din familj. Things will never be the same. Många tittare har önskat att den ska återpubliceras, så jag hoppas att det blir uppskattat, skriver SVT:s programchef Kristina Hill i ett mejl till Nöjeslivet. Bland artisterna på scen finns Per Gessle, Eva Dahlgren, Linnea Henriksson, Petra Marklund, Agnes Karlsson, Lasse Lindbom och The Sound-sångaren Maja Ivarsson. Den senare minns kvällen som lyckad och känslosam. Det var många kramar bakom scenen och minst lika mycket tårar i publiken. Eva Dahlgren var väldigt berörd och jag pratade mycket med Anneli Rygde som hade många minnen av att turnera med Marie. Det var nog tufft för många att göra showen, men skönt att få göra det också, sa Maja Ivarsson då till TT, enligt SvD. Konserten sänds i SVT 1 på tisdagen den 30 maj klockan 20 och visas igen i repris i samma kanal på onsdagen klockan 23.30.
Dessutom visas hyllningskvällen även på SVT Play. Vi på SVT ser fram emot att fira Marie Fredrikssons unika gärning för svensk musik. Hon och Per Gessle satte tillbaka Sverige på den musikaliska världskartan genom Roxettes succétåg genom världen. Och Maries egna låtar spelas än idag på dejter, bröllop och andra högtidsstunder. Det ska bli fint att få ge tillbaka lite i samband med konsertkvällen, säger Kristina Hill, programchef SVT. Artikeln fortsätter under videoklippet. Kväll sänds hyllningskonserten, en kväll för Marie Fredriksson. En tung, men också så otroligt vacker kväll som berörde mig djupt, och det var svårt att hålla känslorna borta. Det kommer ni märka på mig och jag tror även på er själva. En ära att få vara där och uppleva den och all fantastisk musik. Tack alla inblandade. Tack Marie. SVT 1, 21, nummertecken en kväll för Maria Fredriksson. Posted by Linnea Henriksson on Saturday, January 25, 2020. Och hyllningarna för Marie Fredriksson tar inte slut där. För nyligen stod det också klart att Fredriksson kommer att hedras även senare i höst. Det handlar då om konserten, Ännu doftar kärlek, med Sveriges Radios symfoniorkester tillsammans med artisterna Amanda Bergman, Emil Svanängen och Helena Josefsson under ledning av dirigent Kristoffer Nobin. Den konserten kommer äga rum på Berwaldhallen 19-21 oktober.